Ja, god middag. Välkomna till den här andra föreläsningen i kursen. Det är den första som jag ska hålla. Jag heter Thomas Podemokoku. Och jag kommer att prata en del om SQL-grunder nu. Och sen har jag transaktioner och så var det någon grej mer jag skulle prata om som jag inte kommer ihåg just nu. Senare föreläsningen. Men idag och på fredag ska vi prata grunder i SQL. Jag ska också demonstrera lite hur man gör när man använder SQL-server. En liten demo av det. Vi kommer som sagt att ha en föreläsning del 2 nu på fredag om grunden i SQL. Men det här är vad jag hade hoppats att hinna med idag. Jag tror att vi kommer att göra det, men vi får se hur långt vi kommer. Vi ska prata om selectfrågor och hur de ser ut. Hur man söker i databasen på olika sätt. Och ni är välkomna att avbryta och ställa frågor om jag missar något eller inte förstår eller inte hör vad jag säger. Hör ni vad jag säger? Ja. Nästan alltså. Bra. Det är ju så här att varje databashanterare har sin egen SQL-dialekt. Det finns ju för sig en SQL-standard. Men den standarden är mer en sorts kompromiss mellan hur det egentligen funkar i de olika systemen. Och den här kursen nu, den handlar ju om SQL-server, men väldigt mycket av det ni säger här funkar i andra databaser också. Det är bara att en del detaljer kommer att skilja. Så ska ni jobba med något annat system som Oracle eller MySQL eller något annat så kan man behöva göra en del saker annorlunda. Den här presentationen finns på Blackboard också, de här PowerPoint-bilderna. Sen är det så att jag kommer inte att köra efter PowerPoint bilden utan jag kommer att ha lite andra exempel. Men det är samma innehåll som vi ska lära er. Så att nu har ni tre sätt att lära er samma sak. Dels boken, dels de här och sen vad jag säger också. Men sen måste ni förstås jobba själva med det här för att som så mycket annat, till exempel om man ska lära sig spela tennis, så kan man inte göra det genom att gå på tennisföreläsning eller läsa en bok om tennis, utan man måste spela själv. Och det krävs att ni jobbar med databas och provar på och övar på SQL-frågor. Frågor så långt? Då ska jag köra den där demot av SQL-server som jag hade lånat till. Grejen när man jobbar med databashantering är att man har för det mesta en server som är igång. Och när man säger server så kan det dels vara en dator, liksom en fysisk burk som står någonstans. Men också det programmen som kör på. Och när vi pratar om SQL i betydelsen, eller server som SQL-server, så är det egentligen ett program som kör. Man kan ha det på sin dator så här, eller man kan ha det på en annan maskin som står någon annanstans. Nu när ni laddar hem SQL Server Express och installerar, då har ni ju servern igång på er egen dator. Och tittar man här nu, startar man aktivitetshanteraren och letar bland tjänsterna här, så ska man kunna hitta, den där verkar ju misstänkt, SQL Server Express igång. Fast jag har inte startat på programmet, utan den startas automatiskt när jag kör igång datorn, för att den är igång och kör. För att det är ju så det ska funka när man har en server igång, så ska klienterna, andra datorer, kunna koppla upp sig mot den. Och det vi gör för att jobba med SQL-server, det är att vi startar det här. Vi ska se om vi hittar det. Där är SQL-server 2012 och så heter det Management Studio. Den startar. Det man får upp då, det är det här Connect-fönstret. Vi ska ansluta till servern. Så att studioprogrammet
kopplar upp sig mot serverprogrammet. Och om ni har installerat enligt instruktionerna i appendixen i boken, då är det här som vi ska göra. Då ska man inte behöva ändra någonting här. Servernamn och autentifieringar. Så jag skriver bara korrekt. Och så blir det. Och på en och samma server så kan det finnas flera olika databaser. Och tittar man här då, så kan man se att ja, här har vi några stycken. Det här AP och APHL Objects Examples och Product Orders, de är från bokens exempel. Och så har jag Thomas exempel här också. Och man kan ta till exempel Product Orders och titta på den. I den så har vi ett antal tabeller, Customers, Items, Order Details, Orders. Och ni ser att de heter DBO.customers. DBO står för Database Owner. Det är ett schema, för att tabeller och andra saker som man har i databasen kan man gruppera ihop i schema. Så att servern innehåller databaser som innehåller scheman som innehåller tabeller. Meningen. Och tittar man till exempel på en tabell, vi kan ta customers-tabellen, så kan man högerklicka och välja Select Top 1000 Rows. Varpå man får fram först och främst en SQL-fråga som söker ut de 1000 första. Ni kan ju gissa att Select Top 1000 där betyder söka ut de första 1000. Och sen själva innehållet också, det blir inte 1000 rader för det fanns bara 25 rader i tabellen, men man får fram det där. Tittar vi lite i SQL-frågan här så ser vi att man räknar upp alla de kolumnerna som finns i tabellen. Och sen from, nu är det ett ganska långt namn, det står inte bara i mängden. Det är inte bara from customers som ni kanske känner igen sedan tidigare, utan man måste tala om vilken databas det är, vilket schema det är och vilken tabell det är man tittar i. För att ja, samma SQL Server-program kan ju hantera flera databaser, flera schema. Och tabeller som heter customers kan det finnas i flera. Samma tabeller kan finnas i olika scheman och olika databaser. Ja. Klamrarna. Repetera. Har klamrarna rum? Ja, det är för att om man har mellanrum i namn, till exempel antal mellanrum, ja, bilar eller sånt, så ska det grupperas ihop. Okay. Och när Management Studio automatgenererar den här frågan så lägger den dit om för sig, bara för säkerhets skull ifall det skulle behövas. Vi kan också köra egna frågor. Om jag går till File, New, Query with current connection, så kan jag ställa en fråga mot den här databasen som är uppkopplad mot nu. Eller rättare sagt mot den här servern som är uppkopplad. Och försöker jag skriva då select stjärna from customers. Om jag försöker köra det där så får jag ju ett fel här. Eftersom jag har inte talat om vilken customers-tabell det är, ifall jag nu skulle ha många saker. Så att jag får lägga till här, och jag kan ju börja med att eller förresten, man kan göra så här också. En sak som man kan göra, det är att säga use. Och vad är det jag ska använda? Jo, det är den här databasen Product Orders. Så där kan jag skriva. Men i en del andra sammanhang så kallar man det importera, det är ungefär samma sak. Jag talar om vilken databas det är till gruvan. Och i så fall så funkar det att skriva sådär, bara select stjärna från customers. Men ska man göra det här på riktigt, jobba med databaser, skriva program som jobbar med databaser, så rekommenderas det att man inte gör på det här viset och skriver use, utan istället att man anger hela namnet på det där sättet som man skulle göra, det vill säga product. Product orders.
.dvo.customers. För annars, ja, har jag fler tabeller som heter customers, vilken är det jag letar i? Är det den här som jag vill, eller är det en annan customers tabell i en annan databas, i ett annat schema? Frågan om time use. Ja. Om det är en use för detta för product orders, och sen så är det en use under den, blir det två separata, så att säga. Det vet jag faktiskt inte. Jag tänker på Martin Downlund som samtidigt som minimerar ena på den. Om jag skriver use, nu menar jag sådär, skriv use product orders, och ska jag skriva use... Ja, jag tänkte under select-raden du har där, så gör du en annan use. Under select-raden, jag menar, jag flyttar ner. Ja, det där. Så vi får flytta ner. Ja, efter det där. Typ så här, jag sätter ett CV-kolon där. Ja, och sen så gör du en ny kodram. Ja, exakt. Sen om du minimerar det, får du ta i use. Ja, om jag minimerar och tar bort så här, det är bara vad som visas, det ändrar inte på vad som står där. Nej, jag tror det är att du kunde minimera output product orders på sig bara. Och sen köra eget för exempel. Åh, ja, det får ni nästan prova själva. Ja, det är det. Tanken är ju att egentligen ska man inte göra så när man programmerar på riktigt. Men det är klart, på föreläsningen så orkar jag inte skriva product orders på något i alla saker som jag kommer att skriva här. Så att jag kommer att förkorta ganska mycket. Så tar man bort alla de där grejerna, så ska jag nu köra den där frågan. Det ser att jag klickar på execute-knappen. Sen är det egentligen så att av samma skäl så ska man inte använda stjärna, utan man ska räkna upp de kolumner man vill ha fram. För säg att jag håller på att göra ett gränssnitt på databasen. Jag gör ett fint program som ritar upp saker på skärmen. Och så i det programmet har jag en SQL-fråga som hämtar data. Och sen, några år senare när mitt program är distribuerat och används, så är det någon som lägger till en kolumn i tabellen. Det kan man göra. Alter table add, så kan man lägga till kolumner i tabellen. Och då plötsligt kommer ju min select-stjärna-fråga att ge ett annat resultat. Så att då kanske det inte funkar. Därför rekommenderar man att man ska inte skriva select-stjärna, utan man ska skriva select de kolumner man faktiskt kan använda. Jag kan ju förresten visa att man behöver inte skriva precis på det här viset. Jag kan ändra om lite. Kommer det här att funka? Ja, vi provar. Ja, det gör. Så att tydligen är det så att man kan dela upp i rader lite hur man vill. Och man kan blanda stora och små bokstäver hur man vill också. Men som vanligt när man programmerar, och SQL-frågor är ju en sorts små program, så ska man tänka på att programmering är kommunikation. Inte då med datorn egentligen, utan med andra människor som ska läsa det man har skrivit. Det är ganska vanligt att man jobbar vidare med tidigare skrivna program, tidigare skrivna SQL. Så därför bör man försöka hålla sig till någon form av snygg formatering. Och när man jobbar med SQL så brukar man göra så här att nyckelorden, select och from, de här orden som är reserverade, de skrivs med stora bokstäver på det här viset. Och sen ska vi förstås inte ha mellanslag eller tomrader mitt i namnen på det här viset. Produktorders och sånt, ja, jag ska följa samma namngivning som jag hade från början. Så att sådär någonting bör det se ut, eller kanske sådär. Sen är det så att jag kommer ibland att missa det. Jag kommer att skriva select med små bokstäver och from med små bokstäver. Det funkar lika bra. Det är bara att det är inte så man för det mesta brukar göra. Men jag gör så ibland för att, ja, det finns en orsak till att man skulle vilja göra så, och det är att i en del andra sammanhang så är det lättare att läsa små bokstäver än stora bokstäver. Stora bokstäver, då är orden bara klossar på det här viset. Men med små bokstäver så har ordet en form på det här sättet. Så att det gör att det blir lättare och snabbare att läsa.
Å andra sidan så är det standard att man brukar skriva med stora bokstäver för att tydligare se vad som är nyckelord. Nu blir de blåa här så att det kanske inte spelar så stor roll egentligen. Men vill ni göra som alla andra, och det finns en fördel med att göra det just för att kommunikationen med andra ska funka, så skriv gärna med stora bokstäver. Okej? Okay? Medan till exempel tabellnamn kan ha stor begynnelse bokstav och sen små bokstäver resten. Ja, tillbaka till de här bilderna. Vi ser vad det är vi ska prata om idag, kapitel 3, 4 och delar av 5 i boken. Allt sammans är egentligen selektfrågor. Selektfrågor är vad man använder för att söka i databasen. Och ni har ju till exempel alldeles nyss sett i alla fall en selektfråga. Man räknar upp vilka attribut, det vill säga kolumner, som man vill ha fram. Från vilken eller vilka tabeller. Och sen kan man ha en värdel där man lägger på ett sökvillkor, så jag bara vill ha de rader som uppfyller ett visst villkor. Till exempel där jag vill ha fram de kunder där kundnummer är 17 eller kundnummer är större än 17, eller där kundens namn börjar på B, eller vad det kan vara intresserad. Och vi kan sortera resultatet i ordning efter någon av kolumnerna, till exempel sortera i bokstavsordning efter adressen eller något annat. Och sen finns det mera saker man kan lägga till där. Group by och handling och lite sådana saker. Det enda som verkligen behövs är select och from, som vi såg ganska nyss. Man måste ange attributen eller skriva en stjärna. Och man kan också välja om man vill ta bort dubbletter. Om jag skriver select distinct, då får man inte med dubbletter i svaret. Select distinct adress från kunder. Ja, då får jag ju bara de olika adresser som finns, inga dubblettadresser. Och vi kommer att se sen att man kan skriva tock för att få fram bara ett visst antal av raderna i resultatet. Och vi kan använda alias här. Om man har en kolumn som heter någonting konstigt och vill döpa om den till något annat i svaret, så kan man göra det. Som sagt, jag kommer inte att köra nu med exemplen från bilderna, utan jag ska ha mina egna exempeltabeller som är lite kortare. Och så ska jag också försöka tända lampor lite bättre. Vi gör så här. Vi skapar en tabell som heter maska, eller thomasexempel.dd.maska. Och där har vi ett antal kolumner. Vi har en ID-kolumn här som är ett nummer på masken, ett unikt nummer. Det kunde heta masknummer lika gärna, men ID är ganska vanligt, speciellt om man använder SQL Servers Identity-kolumn, som är ett sätt att få den att automatiskt numrera nya rader som man lägger in. Till exempel mask nummer 1 har ett namn, Anna, en längd, 4. Och sen om det är en skräckfilm så är det kanske meter man mäter längden i, och det är inte en skräckfilm så är det kanske centimeter istället. Och sen ska vi ha bor i. Maskarna bor förstås i äpplen, så att då kommer vi ha en annan tabell med äpplen. Så att om det står nu att
masken Anna bor i äpple nummer 2. Och då kommer det att finnas en rad med äpple nummer 2 i äppletabellet. Vi har ett par exempel till data här, rader. Mask nummer 2 heter Sven, är 2 lång, bor också i äpple 2. Och sen mask nummer 3, Åke. 2 lång, och där skriver jag 0 i äpplet. Och nullvärden i databaser, det betyder ju egentligen att man har lämnat tomt. Det finns inget värde på den platsen i tabellen. Det kan bero på att Åke, den stackaren är hemlös, han har inget äpple att bo i. Eller så vet vi bara inte var Olle bor. Eller jag menar Åke inte. Eller så kanske Åke är inte en mask egentligen utan något helt annat. Och det är inte tillämpligt att bo i äpplen för Åke. I vilket fall som helst så är det inget värde som står där. Så har vi äppletabellen som heter äpplen. Även där har vi ett ID-nummer. 1 och 2. Äpplena har en vikt och en färg. Och äpple 1 väger 2 och är ett rött äpple. Och äpple nummer 2 väger också 2 och är ett grönt äpple. Så. Och jag har ju strukit under ID bägge, så att i bägge tabellerna så är ID en nyckel. Så att vi har inga dubbletter i den kolumnen. Det finns inte 2 äpplen som bägge har ID nummer 2. Däremot vikt, längd, bor i och även färg och namn, de är inte unika, utan där kan vi ha dubbletter. Och så är det förstås så att det finns en koppling här. Ditt. Med hjälp av ett referensattribut eller främmande nyckel som man också kallar det. Det vill säga, vi har talat om för databashanteraren att ja, om det står här att Anna bor i äpple nummer 2, då ska det också verkligen finnas ett äpple nummer 2. Och det kommer ju databashanteraren att hjälpa oss att hålla koll på, så att det inte plötsligt dyker upp en mask som bor i äpple 3 och så finns det inget äpple 3. Och även om man tar bort äpple 2 så kommer det inte att göra det hur som helst. För då skulle det bli det här att det är maskar som bor i äpple som inte finns. Okej, okay, det hänger med på exemplet. Så kan vi ha någon liten enkel fråga här nu som vi kör. Jag kan skriva, ja, nu ser vi att nu har jag redan glömt att skriva med stora bokstäver. Vi får göra så. Select. Och vi tar inte bara select namn, utan vi säger så här: alla maskar heter mask efternamn. Så jag skriver select namn plus mask. Från masken. Ja, vad ger det här för svar då? Jo, vi får som från alla frågor man kör mot SQL ett svar i form av en tabell. Och i det här fallet så, och vad ska den heta för någonting? Vad heter kolumnen? Det kan ju inte heta namn, för det är ju inte namnet. Så kanske vill vi ha ett alias för att det inte ska bli tomt där. Så att vi lägger till hela namnet. Och vi kan sätta sådana här klamrar runt nu så att vi kan ha 2 ord i kolumnen. Då blir det förstås så att vi har Anna, mask, Sven, mask och
Åke Ask. Det beror lite på exakt vilka datatyper man använder när man skapar ett tabell. Det finns ett antal olika textformat eller textdatatyper man kan ha. Char och N-char, national char. Ska man ha OAÖ så bör man använda N-char. Och så finns det VAR-char och motsvarigheten N-VAR-char. Och skillnaden där är att har man char och säger till exempel storlek 10, och då är fältet alltid 10 brett och man fyller på med blanktecken. Medan om jag har VAR-char 10, ja, då behöver man inte ha några extra blanktecken. Och det kan ge att Åke Mask till exempel. Men jag tar Åke plus Mask. Eller vi tar en char här istället. Att det blir en massa blanktecken här. Och sen kommer Mask. Medan om vi kör VAR char istället, ja, då kan vi få Åke Mask med bara ett blanktecken. För att jag skrev här lämnar vi en plats för ett blanktecken. Notera också att de här citattecknen för stränga, både när man skriver in dem i resultatet, det som ska komma i resultatet, och när man gör det i sökningen, då ska man enkelfluttra på det här viset. Ja. Det är om man verkligen vill ha en fix bredd. Men normalt, det är ju sällan man vill det, så att VAR-char kanske man gör. Det här. Eller en VAR-char. Vad gör man om maskarna heter O'Leary i efternamn? För där har vi ju en sån här enkel snutten av strof. Ja, då kan man lösa det genom att skriva två stycken så. Det vill säga, som ersättning för det där så får jag skriva plus O och sen två stycken. Och sen O'Leary på det där viset. Så blir det Anna O'Leary, Sven O'Leary och så vidare. Vi såg att man kunde använda plus på strängar för att bygga ihop nya strängar. Men vi kan också räkna med till exempel längder och vikter här på ett sätt. Man kan ha vanliga aritmetiska uttryck med plus och minus och gånger och delat och även procent som till modul. Så att till exempel om jag hade haft kolumnerna A, B och C i en tabell så skulle jag kunna skriva sådär. Och hur räknas det där ut då? Vad gör man först när man har plus, gånger och minus? Vilken av operationerna gör man först? Gånger. Gånger, ja. Varför gör man gånger först? Automatiskt. Ja, det är automatiskt, men varför? Varför ska det vara gånger först? Ja, det kanske räcker med att säga att det är så det ska vara, för att gånger, eller multiplikation har högre prioritet eller högre precedens än addition och subtraktion, så att det är riktigt att den görs först. Hur är det med plus och minus då? Vilken görs först av de två? Varför görs plus först? Det
Och svaret är inte att den har högre prioritet. För att plus och minus har samma prioritet. Ja, då får man tänka på något som heter associativitet istället, som handlar om hur man grupperar ihop operatorer med samma prioritet. Och då är det helt enkelt att de är vad man kallar vänsterassociativa. Man grupperar ihop dem från vänster. Så att jag börjar med de två och sen sådär. Om jag vill räkna i en annan ordning, jag vill göra minus först till exempel, hur gör jag det? Ja, då får jag sätta in parentesen. Eller vad man vill. Distinkt hade jag redan nämnt. Select distinct bor i från maskar, så får jag ingen rullett. Och vad är det jag får ut där? Det är 2 och 0 kommer med där också. Alternativet till distinct är hål. Men det är default, det vill säga det blir det om man inte skriver någonting alls. Så det är nästan alla som skriver all i sina frågor. Vi såg ju i demonstrationen av SQL-server att man kunde ange hur många rader de vill ha i resultatet. Till exempel de första 7 raderna. Nu är det egentligen fel att bara skriva sådär, och då menar jag inte att det bara är 3 masker, utan om vi tänker oss att det var 100 masker, så är det egentligen fel att säga de första 7 namnen från maskarna, eller de första 7 maskarna. För att relationsdatabasen med data i tabeller, då är det egentligen så att det finns ingen särskild ordning på rad. Det kan komma lite vilken ordning som helst. Så att det finns inte några 7 första rader. Så för att det där ska bli rätt så måste man lägga till ett order by. För att tala om att ja, jag vill sortera efter till exempel längden. Och den här frågan säger alltså egentligen jag vill ha de 7, nu ska vi se, längsta eller kortaste maskar. De 7 kortaste maskar. För att default för att sortera rätt små värden först, till exempel 1, 2, 3 eller Adam, Bertil, Viktor. Som alternativ till topp 7 kan man säga topp 10% för att få de 10 första procenten, en tiondel av tabellen alltså, ja. Kanske dum fråga, men om man vill ha order by åt andra hållet då? Ja, då finns det ingen bottom 7, utan det man får göra är att tala om att nu vill jag sortera åt andra hållet. Och då kan man säga descending, eller förkortat desk. Okay. Motsatsen är ascending. Och man kan skriva ut om man vill, men det är det. Sällan någon som skriver ungefär av samma skäl som det är sällan någon som skriver hål, för att ja, det är default. Om man vill ha de 3 första för att ge dem medaljer,
Och sen så om tredjeplatsen är delad så vill man ha med alla från tredjeplatsen. Då kan man säga topp tre with tallies. Så då kan det bli många fler rader än tre egentligen. Att det finns fler i samma värde. Det är ungefär som på tävlingar. Om det är en som får 100 poäng och en till som får 100 poäng. Då är det inte så att de får gå ut medaljer och sen den som får bara en poäng får silvermedaljen. Utan då får den som har vinstet. Tror jag i alla fall. Det kan inte vara så. Tredje pris, då blir det ingen som blir tvåa. Utan det blir två ettor istället. Jag tror det blir bra också. Vi ska titta på wear-villkoret. För det är ju väldigt vanligt att man vill inte ha fram alla raderna i hela tabellen. Utan man vill ha bara vissa rader. Till exempel alla maskar som bor i äpple nummer två. Eller den mask som heter Åke, eller någonting liknande. Så att för det mesta så lägger man på ett wear-villkor på sina frågor. Just det ska jag säga. Just det där med topp 10 där. Det är så det funkar i SQL Server. Men det där är en av de saker som är olika på olika databashanterare. Att man skriver select namn från maskar, ja det ser likadant ut i Access och SQL Server och Oracle och Mimer och alla andra databashanterare som använder tabeller. Men just det där att få fram bara ett visst antal av raderna i så. Det är olika i olika system. Men det här är SQL Server-sättet. Ja, vi tar fram namn och äpple för de maskar som är längre än tre. Då skriver man förstås where längre större än tre. Och förutom större än så kan man då välja mindre än, större än lika med, mindre än eller lika med. Man kan använda lika med, och observera att det står lika med ett likhetstecken. Inte som man till exempel gör i C-sharp och många andra programmeringsspråk, att man skriver två likhetstecken för att göra en likhetsjämförelse. Skilt ifrån kan man göra också. Men där kan man faktiskt skriva utropstecken lika med som ett alternativt sätt att skriva samma sak. Sen kan man använda logiska operatorer för att sätta ihop flera villkor. Jag ska förresten lägga till as äpple där, så får man fram en liten snygg tabell där det står namn och äpple och inte namn och bor i. And, or och not kan man använda för att bygga ihop komplicerade villkor.
Till exempel... låt oss säga så här, jag vill ha fram alla maskar som är antingen fyra långa eller heter Åke. Och nu måste vi fundera lite på hur vi ska skriva här. Vad var det jag sa för någonting? Jag vill ha fram alla de maskar som är fyra långa. Och så vill jag ha fram även de maskarna som heter Åke. Det var rätt. Alltså fyra långa och så de som har namnet lika med Åke. Blev det rätt då? Nej. Nej, varför blev det inte rätt? För nu vill jag hämta ut en... det är resultatet som båda har längden P och heter Åke. Ja, det är ju så att formell logik med något funkar inte riktigt likadant som vanlig svenska med OKL. Eller för den delen vanlig engelska med hand och år. Vill man ha alla som är fyra långa och alla som heter Åke, då är det lätt att man tänker sig att det ska stå så här. Men istället ska man tänka sig att vi går igenom rad för rad och så kollar vi det här villkoret här. Ja, första raden. Är längden fyra? Ja, det är den. Är namnet Åke också? Nej, det är det inte. Bort med den. Den nästa är längden fyra? Nej, vi behöver titta mer på den. Den sista, längden fyra? Nej. Så att inga maskarna kommer uppfylla här. Utan, vad ska vi skriva istället? Ja. Om vi vill ha alla maskar som är mellan 3 och 5 så att vi har ett intervall. Ja, då skriver vi där längden är större än 3 och längden är mindre än 5. Är det rätt? Så att vi får med till exempel masken Anna här som är 4. Eller ska det vara ord där kanske? Varför är det ett år från början och inte är något funkande repor? Här! För det är väl en eller båda två. Det är inte antingen eller utan år. Du menar det? Ja. Nej, år är inte antingen eller utan år är antingen ska det mena vad som eller den andra eller båda. Det finns exklusiv år som man pratar om. Logikens eller är inklusivt där. Så där ska det vara år. Men det här, ska det vara här? Ja, det ska det vara. För att längden ska vara större än 3 eller lika med. Och samtidigt mindre än. Om man ritar upp det på en tallinje då och har 3 och 5, så ska det vara därifrån och dit. Och så ska man därifrån dit så att det verkligen blir här emellan. Tar man år, ja, då kan det antingen vara mindre än 5 eller större än 3 eller båda. Och då blir det ju alla värden. Som alternativ, om man nu tycker att det är lite jobbigt det där med en år, så för intervall så har SQL ett nyckelord som heter between. Man kan skriva så här, where length between 3 är 5 på det sättet. Men nu tar vi last en kvart. Thank you.